jag hoppas att ni mår superbra idag. För ett tag sedan så gjorde jag en video där jag frågade er, har ni några önskemål om videos? Och då var det faktiskt väldigt många som kommenterade just olika typer på skolfoton. Så jag tänkte att vi skulle göra en sån. Sen gick jag in på Instagram och frågade er om vad ni ville se för typer. Och ni skrev en hel del typer. För att jag tänkte på det, det finns ju så otroligt många typer på en skolfotografering. Det finns ju till exempel den som glömt bort att det är skolfoto. Va? Idag? Ja, och sen så har vi ju den som helt enkelt blinkar alldeles jättemycket. Ja, och sen så har vi ju den här typen som alltid ska göra så himla mycket miner. Ja, men det finns alltså en hel del typer, så jag tycker helt enkelt att vi kör igång den här videon. Och jag är jätteglad över att berätta att den här videon är i samarbete med Gaston Luga som gör, alltså seriöst enligt mig, de snyggaste ryggsäckarna ever. Alltså jag är helt kär i de här ryggsäckarna. Dessutom så är det här lädret veganskt och det var faktiskt jag som ville samarbeta med dem, så jag är så sjukt glad att den här videon är just i samarbete med dem. Och med min rabattkod JohannaBerg15 så får ni 15% på deras produkter. Ja, så ni kommer att få se väldigt snygga väskor i några av de här sketcherna. Men nu tar vi och kör igång, och den första typen som väldigt många skrev, det är ju den här personen som råkar liksom ha ögonen stängda på skolfotot. Ja, varmt välkommen, du kan ta och sätta dig ner på stolen där, skitbra. Och sen så bara tittar du in i kameran och så kör vi. Är du redo? 1, 2, 3. Ja, toppen, det blev så skitbra. Ja, då kan vi ta nästa. Ja, men alltså det där är så himla hemskt. Ni vet, när man fotar bara med så här iPhone så kan man ju bli så otroligt bländad av blixten. Och det kan ju hända på en, liksom, en stor fotografering också. För ofta så är det ju väldigt bra och mycket studiolampor och så. Men det är så jobbigt när det blir så. Sen kan man ju inte alltid, så här, jag vet att jag blinkar ganska mycket. Man kan inte alltid ha ögonen liksom perfekt öppna. Utan ibland blir det att fotot tas mitt i en blinkning liksom. Och då kan man ju hoppas att fotografen tittar och så här säger det. Och nästa typ vi ska prata om, det var ni faktiskt väldigt många som skrev också. Den känner jag också igen. Och det är ju ta mig fan den här personen som aldrig blir nöjd. Yes, välkommen. Då kan du ta och sätta dig ner. Ska vi köra igång? Ska vi se. Där ja, fint. Ska ni bara titta in i kameran här? Där ja. Nej men alltså det kändes inte så himla bra. Alltså kan vi ta om den eller? Nej okej. Okay. Nej men då vi tar en till. Det går bra. Ska vi se. Är det mer då? Vi ser. Och där. Nej fan, alltså ta en till. Alltså det kändes inte alls bra. Okej, okay, nej men då tar vi ännu en till. Se. Och där. Men alltså nej. Alltså ta om. Ja men kan vi ta en till. Och det där kan vara så sjukt jobbigt om man så här fotar åt en kompis. För personerna som aldrig blir nöjda, det är så svårt att liksom så här, det är så svårt att få till bilder med dem. För de går redan in med den inställningen typ att de inte kommer bli nöjda. Och en annan typ som jag tror att många kommer känna igen sig i, för det är fan inte lätt att ha koll på allting, men det är ju den som har glömt att det är skolfoto. Varför har du inte gått in? Ja men vadå, alltså det är ju skolfotografering. Vad? Är det idag? Ja. Ja, nu. Men fuck! Vad, har du glömt eller? Nej men jag är inte med någonting, du ser hur jag ser ut! Men vad fan! Alltså man måste ju ha lite koll liksom. Men alltså, fan! Jag är helt glömt det! Skit! Ja men alltså det där är så himla jobbigt för att det är mycket att hålla reda på, speciellt när man är liksom tonåring och man ska dels ha alla jäkla tonårsproblem men också läxor och det ska sökas till grejer och det ska sökas sommarjobb och allt vad det är. Det är väldigt lätt att det just blir att man glömmer skolfotot. Och det är så typiskt också, för ni vet att man kan ha såna här dagar när man tänker så här: ja men idag behöver inte jag fixa mig utan jag kommer som jag är, du vet såhär, man kanske har fettigt hår, man har inte liksom gjort någonting, man har inte ens tvättat ansiktet på morgonen utan man bara såhär, nej men jag bara är idag. Och så är det, ta mig fan, en sån dag när man ska fotas. Alltså den känslan är så hemsk. Och det där kan jag känna igen mig lite grann i så här filmvärlden. För ibland har jag liksom gått till jobbet och sen så har jag fått under dagen så här att hej, vill du komma på casting idag? Vi har en liten extra casting nu på eftermiddagen. Och så har man gått till jobbet och verkligen vet så här, inte känner sig fin, man har verkligen inte fixat det utan bara, det var en sån här vanlig dag där man bara, ja, jag kommer som jag är. Och så då ska de här viktiga grejerna ske. Ja men det är ju samma sak när man går ut på stan. Självklart ska man träffa sitt ex eller så ska man träffa någon person som man inte alls tycker om så mycket och så ska man se ut som en sophög. Kul! Jättekul! Sen är det ju lätt att det blir missförstånd. Alltså en vanlig skolfotografering är ju ganska enkel. Man kommer ner, man sätter sig på den där pallen, man fotar och sen är det klart. Men vissa kanske tror att det är lite mer. Att det är lite mer outfits och att det är liksom en mer photoshoot. Ja, men välkommen, du kan sätta dig ner. Ska vi se?
Så där, då var du klar. Yay, men vad bra. Då var första bilden klar. Då ska jag byta om till mitt andra plagg. Ja, nej. Alltså, vi är klar. Nej, men jag ska bara ta en bild till med det här plagget. Det är kul att ha lite olika, tänkte jag. Kul med variationer, liksom. Så där, då var jag klar. Ska vi se. Vad chockad man skulle bli om man jobbar som skolfotograf och någon har tagit med sig så här 10 outfits. Alltså man bara, åh herregud. Den tiden finns ju inte. Det är ju oftast ganska stressigt på såna här grejer också. För de har ganska många klasser som ska fotas. Och en grej som jag har tänkt på, det är ju det här med att trycka bilder. Det har ju blivit lite mindre populärt. För nu har man ju allting digitalt. Man har i mobilen, man har på datorn och såna grejer. Så för det första, har ni en skolfotografering, ni som är unga idag? Och om ni har det, är det så att ni får det digitalt då? För jag har ju aldrig fått mina skolfoton digitala, utan de kommer ju alltid i tryck liksom. Och vi kan ju inte gå vidare med den här videon utan att prata om stoneface. Alltså det finns ju vissa personer som inte tycker att det är jättekul med skolfotografering, som kommer in där som inte riktigt ger allt liksom. Ska du försöka le lite grann? Du kanske kan göra en liten annan min? Nej men alltså herregud, jag måste typ göra en sån här video om skolfotografer, alltså olika typer av skolfotografer. För alltså det där, gud, vissa fotografer går ju verkligen så här in med all sin passion och försöker göra det här och försöker få en bra bild, och så är det någon som verkligen inte vill vara framför det. Det måste vara skitsvårt. Sen så har vi ju självklart den här typen som alltid ska försöka göra en pose och verkligen inte bara kan vara. Yes, då kan du sätta dig ner där, ska vi se. Ja, du kan ställa ner väskan där, du fixar håret lite grann. Ja, ditt hår ser jättebra ut. Du kan lägga ner borsten också. Mm-hmm. Yes. Men då känner jag mig redo. Yes, ska vi se. Ja, jag tänker om du kan flytta handen lite grann. Du kan ta ner händerna. Nej, men jag vet, alltså jag har värsta bra posen. Jag tänker att du kanske bara kan sätta dig ner. Jo, eller den här. Alltså, vad håller du på med? Ja, men du, då kan jag göra den här istället. Då kan vi ta nästa, tack. Nej, men det är så sjukt det där, för att ibland kan det faktiskt vara enkelhet som är det finaste. Alltså jag tänker på det när man ibland tittar på TV och man ser så här talangnummer eller någonting. De har fixat det i rökmaskin, det är värsta klänningen, de är superfixade. Och sen kan det vara någon som bara står rakt upp och ner och gör sin grej och bara lever sig in med liksom hjärtat. Så kan det vara så mycket bättre. Alltså bara enkelhet ibland också, det kan funka liksom. Ja, men sen nästa typ vi ska prata om då. Ja, men det är ju den här typen som alltid ska ha samarbeten hela tiden. Alltså, kan du ta ner väskan lite grann? Så här. Alltså, vad håller du på med? Nej, men alltså, den här videon är ett samarbete med Gaston Luga, så det är självklart att deras ryggsäckar ska synas i bild. Vilken video? Ja, och med min rabattkod Johannaberg15 så får man 15% på alla deras produkter. Nej, vi kan ta nästa, tack. Jäkla reklampauser mitt i. Ja, men lite skämt åsido. Jag är jätteglad över att den här videon är i samarbete med Gaston Luga. För att jag älskar verkligen deras ryggsäckar. Det var jag som skrev till dem. Så jag är jätteglad över det här samarbetet. Och jag kan verkligen rekommendera dem här. För att man får plats med sin dator. Man får plats med massa böcker. De är superbra verkligen. Och är det så att ni köper en ryggsäck innan 3 juni så får ni även med en tygpåse på köpet. Så om ni ska ut och resa så är det skitbra om man vill ta med just. Jag tar ju alltid med min dator då, som sagt. Så att det är jättebra att kunna ha den i sitt egna fack här. Eller böcker. Eller om man tar med en anteckningsblock eller någonting, så finns det liksom ett stort fack här. Så det är någonting som jag alltid packar. Och hur nice är det inte att det här är veganskt? Alltså jag tycker att det är så fantastiskt. Snacka om vilket framsteg. Alltså jag älskar det. Tack alla företag som börjar sluta med läder och gör såna här saker. Jag önskar typ att ridvärlden också kunde bli mer vegansk. Alltså såhär sadlar, träns och såna saker. Att det kunde finnas mer som inte är gjort av döda djur liksom. Och vill ni följa dem på Instagram så heter de Gaston Luga. Och där lägger de upp massa snygga bilder alltså. Ja, men tack så jättemycket för att ni har tittat. Och tycker ni att jag borde göra en olika typer av skolfotografer, kommentera vilka ni har mött. Men tack så jättemycket för idag. Vi ses som vanligt både onsdagar och söndagar. Ha det bäst nu. Tja då. Välkommen, du kan gå. Nej, jag ska vara så trevlig. In i kameran. Du, med kameran så. Va?
Fantastiskt. Åh, vilket den är. Åh, oh, wow. Jävla reklampaus. Det är så att säga. Jäkla reklampausen. Vad ska man säga? Reklampausen mitt i. Vad är det här?